Bibelkikaren.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om Herrens högtider hittar du i tredje Mosebokens 23 kapitel. Detta är ett utdrag från kapitlet. Herren sa till Mose, dessa är Herrens högtider som ni ska utlysa som heliga sammankomster. Sabbaten. Under 6 dagar ska ni arbeta, men den 7:e är en vilodag. En sabbat för helig sammankomst. Den dagen får ni inte uträtta något arbete. Det är en Herrens sabbat. Påsken och det osyrade brödets högtid. Herrens påsk är den 14:e dagen i första månaden. Det osyrade brödets högtid ska firas inför Herren den 15:e i samma månad. Ni ska då äta bröd bakat utan jäst i 7 dagar. På första dagen ska en helig sammankomst hållas och inget arbete får utföras. Under alla 7 dagarna ska ni offra eldsoffer inför Herren. Sedan ska ni hålla en helig sammankomst på den 7:e dagen och då får ingen arbeta. Den första skördens högtid. När ni har kommit in i det land som jag ska ge er och ni har bärgat er första skörd ska ni bära fram den första kärven och skörden till prästen. Han ska lyfta upp den inför Herren för att ni ska få hans välbehag. Prästen ska lyfta upp kärven första dagen efter sabbaten. Samma dag ska ni som brännoffer till Herren offra ett felfritt årsgammalt lamm av hankön. Ett matoffer ska bäras fram tillsammans med detta och det ska bestå av 6 liter fint mjöl blandat med olja. Detta är ett eldsoffer, en välbehaglig lukt inför Herren. Bär också fram ett dryckesoffer bestående av 1,5 liter vin. Pingsten. Räkna 7 hela veckor från dagen efter sabbaten, den dag då ni bar fram kärven som lyfts upp som ett offer. Räkna 50 dagar fram till dagen efter den 7:e sabbaten. Då ska ni bära fram ett matoffer av säd ur er senaste skörd till Herren. Var ni än bor ska ni bära fram 2 brödkakor att lyftas upp som ett offer inför Herren. Detta är ett förstlingsoffer till Herren. Tillsammans med brödet ska ni bära fram 7 felfria årsgamla lamm, 1 tjur och 2 baggar. Ni ska offra en bock som syndoffer och 2 årsgamla lamm som gemenskapsoffer. Den dagen ska en helig samling utlysas och då får ingen utföra något arbete. Nyårshögtiden. På första dagen i 7:e månaden ska ni ha en dag av sabbatsvila, en minnesdag med hornstöt och en helig sammankomst. Arbeta inte då utan frambär eldsoffer. Försoningsdagen. Herren talade till Mose. Försoningsdagen infaller på 10:e dagen i den 7:e månaden. Ni ska då samlas till en helig sammankomst, ödmjuka er och bära fram eldsoffer till Herren. Arbeta inte den dagen, för det är en försoningsdag då ni ska försonas inför Herren er Gud. Den som inte ödmjukar sig den dagen ska utrotas ur sitt folk. Lövhyddofesten. Lövhyddofesten ska firas på 15:e dagen också i den 7:e månaden. Den första 8:e dagen i högtiden är vilodagar. Fira denna årliga Herrens 7 dagars högtid från generation till generation. Under dessa dagar ska ni israeliter alla bo i hyddor för att era efterkommande ska känna till att jag ledde israeliterna ut ur Egypten och lät dem då bo i hyddor. Mose talade så till Israels folk om alla dessa Herrens högtider. I Lukas 24 kan vi läsa om hur Jesus efter sin död och uppståndelse tillrättavisar 2 desillusionerade lärjungar på väg till Emmaus. Lärjungarna hade ingen aning om att den största segern i mänsklighetens historia just var vunnen, därför att de inte förstod alla de texter som talar om vad som måste hända med Jesus som Messias och vad Guds plan egentligen var. Under många timmar tar Jesus dessa 2 lärjungar på en resa genom Gamla testamentet, med början i Moses och genom alla profeterna. Hur många gånger
har inte jag önskat att jag kunde varit med och hört på denna föreläsning av Jesus. Gång på gång har vi här i söndagspodden lyft fram hur bibeltexter i Gamla testamentet på olika sätt hela tiden pekar fram emot Jesus. Dagens bibelavsnitt är ett av alla dessa ställen som Jesus förmodligen talade om. För det handlar om Jesus. Men vänta nu. Är inte dagens text bara en lista av judiska högtider, kanske du undrar? Det är riktigt att detta är högtider som judar firar. Men det är inte deras högtider. Det är bibliska högtider och det är högtider instiftade av Gud. Därför så är det också Guds högtider. Några av dem är också helgdagar i Sverige. Som påsk, pingst och faktiskt sabbat. Men våra olika traditioner har format om dem så att det inte alltid kan kännas igen eller ens infaller på samma dagar. Sabbaten för de allra flesta här i Sverige är söndag. Under flera hundra år i den tidiga kyrkan var sabbaten självklart på lördagen, som är den sjunde dagen i veckan. Vi började räkna måndagen som första dag i veckan någon gång på 70-talet. I andra delar av världen är söndagen fortfarande den första dagen i veckan. Och det finns fortfarande stora delar av kristenheten som håller lördagen som helgdag. Sabbaten påminner oss om sabbatsvilan som kommer när Jesus kommer tillbaka. Hebreerbrevet 4 säger att därför har Guds folk en sabbatsvila att se fram emot. Och vidare kopplar vilan till att ta emot evangeliet och att lyda Gud. Påsken firar judarna till minne av uttåget ur Egypten. Då offrade de ett lamm för att stryka blodet på deras dörrposter för att undkomma döden. Detta offer var i sin tur en profetisk handling som pekar fram emot Jesu blod som skulle utgjutas för mänskligheten. Vi vet från Matteus 27 att Jesus korsfästes vid påsken och att han dog klockan 3. Vilket är den exakta tiden då man offrade lammet i templet till minne av lammet i Egypten. Jesus sa, tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva utan för att fullborda. Och det är exakt vad Jesus gör på påsken. Det osyrade brödets högtid följer efter offrandet av lammet. Den symboliska handlingen är att inte äta jäst bröd och istället äter man osyrat bröd på samma sätt som det var tvungen att göra när det tågade ut ur Egypten. Här har vi ännu en symbol i form av en profetisk handling. Syrat bröd, eller surdeg, används genom Bibeln som en symbol för synd. När nu Jesus offrats så blir vi utan synd, tack vare Jesu offer. Och det är det som denna tid handlar om. Paulus uttrycker det så här i första Korintherbrevet 5, där han skriver, citat, gör er av med all gammal surdeg, så att ni på nytt blir en ren deg, för ni är osyrade. Kristus, vårt påskalamm, har ju slaktats. Slutcitat. Förstlingsfruktens högtid inträffar 3 dagar efter påskalammets offrats. Judarna förstår denna högtid som att man tackar Gud för allt som man ger. Men det mest ultimata som Gud har gett är inte skörden, utan uppståndelsen till evigt liv. Och detta firas på förstlingsfruktens högtid, som är exakt samma dag som Jesus uppstår. Den uppståndelse genom vilket vi har evigt liv. Vi läser från första Korintherbrevet 15, citat. Eftersom döden kom genom en människa, kom också det dödas uppståndelse genom en människa. Liksom alla dör i Adam, så ska alla göras levande i Kristus. Men var och en i sin ordning, Kristus som förstlingen, och därefter, när han kommer, det som tillhör honom, slutcitat. Jesu uppståndelse som inträffar på denna dag är
förstlingsfrukten som vi firar. Ordet pingst kommer från engelskan Pentecost som betyder 50 dagar. Högtiden inträffar 50 dagar efter påsk. Traditionellt brar man fram delar av skörden inklusive 2 syrade bröd. Jesus säger i Matteus 9 att skörden är stor men arbetarna få och syftar på att få ut evangeliet om Guds rike. I apostlagärningarna kan vi läsa om hur den helige ande fyller lärjungarna och hur skörden börjar just på denna dag i form av 3000 själar som blir räddade till Guds rike. Pingsten handlar om Guds skörd genom Jesus. De 3 kvarvarande högtiderna, nyårsdagen, försoningsdagen, lövhyddoktiden, har alla kopplingar som fortfarande pekar framåt mot när Jesus kommer tillbaka. På engelska heter lövhyddoktiden Feast of Tabernacles, alltså tabernakel, som kopplar till den enkla boning som Gud hade bland sitt folk i öknen. Men också till den enkla boning som folket hade i öknen. I öknen så bodde Gud i tabernaklet. Om man följer alla pusselbitar som finns utspridda i Bibeln så kan man räkna ut att mycket talar för att Jesus föddes under lövhyddoktiden. Då kom Gud och återigen bo bland människorna. Lövhyddoktiden pekar framåt mot tusenårsriket då Jesus kommer åter till jorden och ställer allt till rätta. Men mest av allt pekar den fram emot vårt stora hopp och vår fantastiska framtid som vi kan läsa om i Uppenbarelseboken 21. Citat. Och jag hörde en stark röst från tronen säga: se, Guds tabernakel står nu bland människorna. Han ska bo hos dem och det ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara bland dem. Han ska torka varje tår från deras ögon. Och döden ska inte finnas mer. Varken sorg eller klagrop. Inte heller någon smärta, plåga, förtvivlan, ångest, nöd eller möda finns mer. För det som förut var är nu borta. Idag pratar vi om hur Gud själv inbjuder sitt folk till regelbundna heliga sammankomster på hebreiska moed. Förutom sabbaten som pekar bakåt på hur Gud efter skapelsen helgade den 7:e dagen för vila, pekar resten av Herrens högtider framåt på Jesus och Nya testamentet. De första 3 högtiderna inträffar i den första månaden och är starkt profetiskt kopplade till Jesu första ankomst. De 3 sista högtiderna äger rum i den 7:e månaden och verkar vara kopplade profetiskt till Jesu återkomst. Mellan dessa 2 grupper av högtider har vi veckohögtiden, pingsten, som verkar ha sitt profetiska uppfyllande i och med pingstdagen och församlingens födelse i Apostlagärningarna 2. Jag vill nu kort säga något om de 3 högtider som vi fortfarande väntar på ska uppfyllas. Jag börjar med nyårshögtiden som är unik eftersom den inte verkar vara tillskriven någon speciell historisk händelse som man ska minnas. Väldigt lite är sagt om denna högtid och den är lite av ett mysterium. Högtiden inleds när man ser den första strimman av den nya månen och då är det dags för basunen att ljuda. Man visste aldrig exakt klockslag på högtiden utan man väntade istället på signalen från månen. Det är lätt att tankarna förs till en fras som Jesus använde sig av i Matteus evangeliet 24:36 när han refererar till sista tiden och sin återkomst. Jesus säger: om den dagen eller stunden vet inget något, inte ens himlens änglar, inte ens sonen, ingen utom fadern. Då nyårshögtiden innehåller basunklang är det troligt att detta är en skuggbild av det kommande uppryckandet av Jesu efterföljare från jorden. Försoningsdagen är en dag av fasta och omvändelse. Eftersom både gamla och nya testamentet tydligt profeterar om en framtida massomvändelse från det judiska folkets sida till sin messias som de först förkastat, är det rimligt att tro att detta kommer att äga rum på Jom Kippur. Försoningsdagen kommer därför få sitt fulla uppfyllande i och med Jesu andra ankomst.
Jag avslutar med lövhyddehögtiden. Profetiskt sett är de flesta seriösa bibellärare överens om att lövhyddehögtiden pekar på Jesu kommande regerande på jorden i det så kallade tusenårsriket. Eftersom högtiden lägger tonvikt på hyddor känns det troligt att det refererar till dagen då Jesus återvänder, reser upp Davids fallna hydda och regerar i 1000 år på jorden. I Amos 9 och 11 står det: På den dagen ska jag resa upp Davids fallna hydda, mura igen dess sprickor och resa upp det som är nerrivet. Jag ska bygga upp den som i forna dagar. Ytterligare symbolik finns i antalet dagar. Då talet 8 är en symbol för ny början i Bibeln, är det relevant att lövhyddehögtiden totalt är 8 dagar. Tusenårsriket kommer nämligen inleda en ny era, en ny början för mänskligheten, med Jesus Kristus som kung på jorden. Be gärna efter mig. Käre Gud, jag vill tacka för att alla detaljer i ditt ord går att lita på. Så även högtiderna. Förlåt mig för att jag inte alltid förstått. Vilken underbar dag jag har att se fram emot. Hjälp mig att använda den tid jag har kvar på jorden till att sprida budskapet om frälsning. Heliga Ande, led mig i veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Det ska komma en dag då all smärta skall bli grön. Inga mörka skyar mer, inga tårar där vi ser. För där är fred och evig vår, den evigt där består. Och vilken underbar dag det ska bli. Och vilken dag det ska bli när min Jesus jag får se, när för hans fot jag faller ner, han som döden för mig led. Och när han tar mig i sin hand och leder mig till löftes land, vilken underbar dag det ska bli. Slut är sorg och besvär, inga bördor bärs där, ingen sjukdom och nöd, ingen skilja skall vi dö. Och för evigt skall vi bo i ett land av frid och ro. Och vilken underbar dag ska bli. Och vilken dag det ska bli när min Jesus jag får se, när för hans fot jag faller ner, han som döden för mig led. Och när han tar mig i sin hand och leder mig till löftesland, vilken underbar dag det ska bli. För den helige Gud träder lammet köpta brud, utan lyte och fläck, i rättfärdigheten klädd. Ty i glömskans djupa hav deras synder fick sin grav. Och vilken underbar dag det ska bli. Halleluja! Och vilken dag det ska bli när min Jesus jag får se, när för hans fot jag faller ner, han som döden för mig led. Och när han tar
Vilken underbar dag det ska bli. Halleluja Jesus, tack att vi ska få se dig. Åh, vi ska stå fram inför dig. Halleluja, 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 halleluja. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Tack Jesus, tack Jesus.